ska spela så känns det ändå som att vi har fått till det bra. Haft några bra prestationer. Så ja, just nu för tillfället så känns det som att ja, det är någonting som passar oss spelare och ja, att vi får till det hyfsat bra. Där då! Seba! Nej! Där då! Jajamensan! Han gör det igen! Victor Gyökeres! Åh, vilken passning! Åh, vad tjusigt! Det är Gyökeres och det är bara...